Det här är en bekräftelse på att den utbildningssatsning som vi inledde 2011 med utbildning i orofacialmedicin på specialistnivå har fungerat och att fått acceptans i Sverige i övrigt också. En hållbar utveckling för den här specialiteten och inte minst för Östergötlands del, där vi har jobbat väldigt mycket med att hitta goda strukturer för framtiden. En ST-utbildning här i Östergötland innebär ju en fortsatt utveckling även av ämnesområdet och skapar en bredare kompetens inom orofacial medicin.